Det börjar ramla in mycket zombisar. Stänger lite eld så att de inte tar sig fram på samma... Och hela bussen brinner ju. Jag behöver en annan bil för att ta oss tillbaka hem. Vi kan inte stå här hela natten. Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Zombieserien. Och nu är Franklin tillbaka, man ser knappt att det är han i all den här utrustningen. Men Franklin är tillbaka och vi är där vi lämnade senast. Har ni missat tidigare avsnitt så får ni kika in det. Vi avlämnade det här någonstans. Vi har tagit över polisstationen, jag och Michael. Och sen så har vi hittat en jäkla massa överlevare som nu bor här inne. Så det här är vårt lilla camp. Och zombieapokalypsen har ju blivit värre och värre under tiden. Och ni ser hela stan är ju helt... Ja, det växer ut träd och grejer rätt ur betongen. Och det är mycket mer zombies än innan, så det är mycket tuffare att överleva. Vi ska se om vi kan... Ja, vi kommer behöva få igång elen här inne. Just nu är det ju helt mörkt här inne. Men vi har fortfarande radiosystem igång, så vi kan höra lite när det släpps ner utrustning och sånt. De droppar ju fortfarande ner sådana grejer då. Ni som har sett serien innan, ni vet. Vi ska kika lite vad vi har för bilar. Jag har fixat en ny här. Sen sist, eller två nya tror jag till och med. De här var ju kvar förra gången, de här tre. Denna är ny, det är om vi ska ha lite mer människor som vi behöver ta med oss. Sen så har vi den här jacken, den här det här är det tyngsta vi har. Sen så har vi postmobilen, men det är massa, den transporterar bra med grejer. Och sen en liten hummer, jag tycker det passar bra till det här som världen är. Och den här är ju helt grym, det här är någonting som Franklin har byggt upp själv. Det är en vanlig skåpbil, fast den är redo för zombieapokalypsen. Jag tänkte såklart att vi ska använda denna idag. Världen har gått åt helvete. Vi har till och med en pepprare uppe på taket där, ifall vi skulle behöva det. Ja, det är igengallrat som aldrig förr. Och vi är jäkligt utrustade med. Så även om vi får zombies runt oss helt och hållet så borde vi klara oss utan att bli bitna. Och vi har sjukt mycket rejäla vapen också. Ifall vi skulle behöva peppra. Men ja, Franklins dag idag, planen är väl att leta efter lite förnödenheter, leta efter överlevare och ta lite dropp som droppas. Vi har rätt bra med mat och sånt. Vi ska ändå kika. Har väl lite handgranater och sånt också. Kan inte annat än att gilla den här bilen. Den är verkligen zombierustad. Men ja, det är jäklar vad det hänt grejer med staden här alltså. Jag vet, vi hade det här i de senaste avsnitten, men det var ett tag sedan jag körde nu. Ni får gärna skriva vad ni tycker om att zombieserien är tillbaks. Och vi kommer såklart köra vår andra karaktär också, den tredje. Som vi ska namnge någon gång snart också. Just nu är det inga överlevare någonstans eller dropp eller något sånt. Vi kanske åker till någon butik sen de har lite mat för. Vi får se hur det utvecklar sig framöver. Jag tänker att det kan inte bli värre än så här. Då kommer inte ens vi komma fram med bilen. Där kommer inte ens fram med bilen. Ta en annan väg. Jäklar vad zombies var där. Nu finns det överlevare i närheten. Då fokuserar vi på dem istället. Vi försöker ju ta med så många som möjligt till vårt läger. Jag har faktiskt spanat på en idé om vi ska ta vägen framöver. Det är om vi hade bosatt en ö. En helt öd ö som vi bosätter. Så vi tar allting vi har här och tar med oss det till en öd ö. Och sen så försöker jag överleva där istället. Mycket båtar, helikoptrar, stora murar. Det tror jag är utvecklingen framöver. Det är en bra bit kvar den här serien, så ni får hänga med i den. Oj, nu finns ett dropp också. Och kolla här, vi har en sån grej där framme som petar bort bilar med. Vi verkar fokusera på överlevare, eller? Ja, vi får ta lite vapen och sånt sen. De släpper ju ner vapen och byggmaterial och sånt. Här har vi överlevare. Och de här ska vara friendly till igen. Vi måste rekryta dem. Vi ska se. Hur gjorde man det nu? Jag tror det var ett. De har ju problem. Jävlar vad zombies det kommer. Så ser om jag kan få med här. Hur fan ska de ha gjort det? Jag kan inte lyckas så bra där. Men de är så upptagna med dem. Kanske inte hjälper dem lite. Vi har ju rätt bra med ammunition. Vi har ännu mer ammunition i basen också. Men hur var det man gjorde för att få med dem här? Vem fan hade följt med den här gubben när han kommer så här? Det kan inte gå.
Är det någon jävel som har problem där borta, tror jag. Hjälpa dem som har det tufft. Vi kanske behöver hjälpa dem lite först. Ah, nu har du en zombie på dig, brush. För att jag överlever han. Nej, jag råkar skjuta han och överlever han istället för zombien. Okej, jag ska lugna mig lite. Men han här verkar inte vilja vara med oss i alla fall. Vi får hjälpa de andra här istället då. De här verkar inte uppskatta vår hjälp. Det brukar vara lätt att få med dem. Vi tar då och tar med lite resurser här. Nu, han kanske vill vara med oss. Nej, inte han heller. Jag vet inte, vi kanske har maximalt med överlevare också. Vi får se om vi får testa några andra annars. Vi tar lite resurser här på den sån också. Han står still och är snäll. Nej, nu springer han igen. Han verkar inte gilla oss alltså. Så jag hjälper han. Så. Han skulle trycka F eller någonting. Okej, ja. För att rekryta. Jag tar ett follow. Ja, ja. Det är, de här verkar inte vilja följa med. Vi får ta några andra då. Vi bränner vidare. Jag vill inte ha vår hjälp. Zombiesen är ju inte så stort problem längre. Eller jorden kommer i klungar. Vi tar det droppet. Åh, jävlar, det är nära vår bas. Det där är inte bra. Vi kan inte ha massa beväpnade gubbar i närheten av där vi har basen. Vi får åka dit och lösa det. Vi får se om vi kan komma tillbaka den här senare. Eller så lätt vi bara upp några andra. Som faktiskt vill om oss göra. Vi behöver dricka lite. Sånt där får man inte glömma. Nej, de släpper ju ner våra resurser och sånt. Och det är många människor som vill ha det. Så det finns mycket beväpnade folk där. Och ja, det kommer nog pangas en hel del. Egentligen borde vi ha lite överlever med oss. Men det är skönt att vara själv också. Då kan man bara fokusera på det man ska göra. Vi kanske kan överraska dem och köra genom gränden här. Nej, det kunde vi inte. Det är svårt att ta sig fram den här. Jag hade velat komma ut och sätta dem uppe på kanonen där uppe. Oj du, det här kan bli ett problem. Det skjuts redan. Helvete, ta skydd! Vi blir skjutna i armen. Aj, vi blir skjutna i ryggen. Nej, det var massa zombies. All right, vi ska packa upp lite resurser här. De har ju ordentligt med vapen och sånt. Även en AK. Låg det en mina där? Här jävlar. Där har vi droppet. Fem vapen. Ja, vi kan kolla lite sen vad det var vi fick. Vi har också hittat den här pistolen som är helt hysterisk. En Glock som har full auto. Jag har 18 tror jag det. Det är deras bil också, vi kanske ska hjälpa den. Han, vad har vi tagit hans grej? Nej, AK till. Jäklar, ni ser ju hur mycket zombies det börjar bli. Det blir bara mer och mer. Jag ska tänka lite på ammunitionerna då. Det här haglet måste ni se. Där låg den till också. Det här haglet måste ni se. Jäkligt effektivt. 32 skott. Bilen igen. Vi har lite andra överlevare också. Ska se om de kanske vill ha vår hjälp. Annars är det någonting som inte fungerar som det ska. Ska se. Här. Nej, men det är trevligt att vara tillbaka med zombieserien. Det kommer hända mycket valt framöver. Jag vet inte om vi har någon helikopter. Annars brukar jag få tag i det. Vi har ju en helikopterplatta på taket dessutom. Nu kommer det till loot också. Vi kanske kan göra ta båda i samma svep. Tjena gänget. Alla de här är inte ens vapen ju. Nej, det går inte nu heller. Vad är det som gör att jag inte kan göra det då? De vill inte ha med oss att göra verkligen. Nu är vi käkade lite. Jäklar vad zombies det är. Varför vill de inte hänga med oss? De antar väl att de klarar sig bättre utan oss. Aj, nu skjuter du i min bil, brors. Jag kan hjälpa dem lite i alla fall. Franklin vill ju väl, men... Aj, då kanske vi tar det här avsnittet till att fixa lite förnödenheter och sen nästa avsnitt till att rädda folk. För det verkar inte att de...
Han har smällt ner hur många som helst med golfklubbar, för fan. Kom här, hörru. Du behöver ju ett vapen, för fan. Det blir lite lättare för dig så slipper du stå och svinga. Men hur har de klarat sig så här länge? Han har en golfklubba liksom, och det är zombies överallt. Se hur rustade vi är liksom. Säkra att ni inte vill åka med. Kolla med henne också. Det brukar vara så lätt ju. Hostiles nearby. Nu kommer det något hot av något slag. Folk som vill oss illa verkar det som. Vi får skydda det här folket då. Fan, vi är rustade. Vi vet dock inte vilken nivå av hot det kommer. Det kan ju komma en jävla stridsvagn liksom. Det är en biljäkare som åker runt och verkar leta efter oss lite. Alltså så fort de möter oss så kommer de med problem. Vi har 100 skott i det här magasinet. Där kommer de. Jag ser så att du blir skjutna i huvudet bara. Har de klivit ut där borta? Det är nog för långt bort. Och jag tog tillbaka. De har automatvapen, okej, vi kanske inte ska underestimata de här helt. Det var ju denna också, lite tyngre kaliber. Jäklar. Håll huvudet nere nu, det var ingen skyddsutrustning överhuvudtaget. Nej, hon är skjuten! Hon är skadad. Upp på gunnern kanske. Ja, den kan man ju köra också. Där sänkte han till. Vi ser om vi kan hjälpa henne. Nu börjar det vara lugnt, det sitter zombiesarna och käkar på dem där borta. Vad kan vi göra här då? Nej, vi kan inte hjälpa henne. Ah, ja, vi får väl lämna dem då. Vi skyddar ju dem från de här i alla fall. Vi kanske kan ta lite av deras resurser. Deras grejer. Vi fick peppra en hel del för att bli av med de här. Sen de hade något gott. Det var en rätt fet bil. Synd bara att hon blev indragen när den blev skjuten. Hon tog ett kliv fram och fick en kula direkt. Nej, men vi får rulla tillbaka och se om vi kan hitta något annat. Vi åker på en liten utforskningstur här. Med vår buss. Grym den här bussen. Och vi får plats med folk där bak med liksom. Så vi får ändå in rätt mycket folk i den här. Jag vet inte riktigt var Michael har hus, men vi kommer få träffa han också, såklart. Ja, motorvägen är helt körd. Kommer vi förbi här? Vi vill inte köra fast. Försöker väl? Då var det dropp en bit bort. Vi tar det. Gör det, måste förbi här då. Jäklar vilken väg. Oh! Det blev mörkt också, då kommer ju springande zombies. De är problem. Nu finns det friendlies där uppe också. Vad väljer vi? Så runt här kommer jag. Såja. Kom igenom här. Nej, vi har så fast. Där springer den jävla. Nej, det är springande zombies. Helvete också. Helvete. Du behöver lösa det här med bilen. Nej, asså. Det här var inte bra. Vi får se om vi kan... Vart, hur är det vi har fastnat? Det börjar ramla in mycket zombies här. Nu kommer den springa någonstans också. Fan, det skriks överallt. Jag vet inte om vi kommer hinna det här droppet. Jag vill inte lämna bilen heller. Fan, det är nojigt med det här skrikandet. De kommer ju på nätterna. Vi har inte lyckats få det droppet. Frågan är om vi ska lämna bilen och ta igen det här imorgon. Men helvete, då har vi långt bort. Vi har en bra bit att springa i så fall. Nu har vi problem. Det här var inte bra. Ska vi nog gömma oss i bilen då? Upp på tornet lite. Fan, det är mörkt också. Och dimma.
Vi kanske får ropa på hjälp av våra vänner. Eller om vi tar oss härifrån, om vi tar oss upp på något ställe. Det är ju bra med skott, men... Han har ingen ficklampa på något vatten. Jäklar vad det som händer med staden! Det blir något orange sken. Här står vi inte bra. Ja, det här, den här... Nej, klättrar de? Nej, tänkte väl det. Det är bra att de fastnar lite i saker och ting. Jag har ju eld, men jag vill inte kasta det för nära bilen. Men typ de där borta kan vi ta. Så att de inte tar sig fram lika lätt. Slänger lite eld så att de inte tar sig fram på samma... Och hela bussen brinner ju. Vi kan ju göra ett skutt över här. Vi behöver en annan bil och ta oss tillbaka hem. Vi kan inte stå här hela natten. Den här kanonen som är här, den lyckas ju inte sikta ner heller. Vi börjar med att dricka lite vatten. Ska vi försöka ta oss hem med det här skicket alltså. Nej, det vet du fan. Men så vi kommer göra så att vi avrundar dagens video här. Och sen så får vi se hur fortsättningen går i nästa avsnitt. Kommer Franklin klara det här, eller kan vi kanske få hjälp från någon annan? Vi får se helt enkelt. Men yes, vi kommer återkomma i nästa video, den får ni inte missa. Den kommer komma upp inom snarast framtid. Så yes, återkom då så får ni se hur det går.